vi på Havsstugan lärt oss från projektet Ett språk för alla. Vi har valt att göra det med en stor portion humor eftersom vi i vårt arbetslag tycker det är så viktigt med lite självdistans emellanåt. Vårt jobb är så viktigt, roligt och omväxlande, men ibland också ganska tufft. Därför är det så skönt att ibland kunna skratta åt det som är jobbigt. Det har vi tagit fasta på ikväll och kommer nu att bjuda på oss själva på vinst och förlust. Vår förhoppning är att ni ska få en trevlig stund och glöm inte att lyssna på texterna vi framför. Det är där vi redovisar lite av det vi har lärt oss. Så! Spänn fast säkerhetsspejserna, så kör vi! Nu så vill vi säga er vad vi lärt oss om språket. Prasa barnen, det är bra att till och med gå slut på bråket. Samarbete, skratt och ro, och trygghet är viktigt. Förtroende vill ju alla ha. Det är ett jobb som vi tycker är bra. Ta inte dem, gång på gång så får vi se. Ta inte dem, gång på gång får vi vara med. När de små lär sig om språket och aldrig har vi tråkigt, så kan det vara varje dag på vårat jobb. Mycket som vårt dag är nu, vårt jobb är inte viktigt. Lite läser och målar med, och när de blickar oförsiktigt från publika frågor att barnen ska få lära empati och ödmjukhet därtill. Det är vårt jobb och det ska vi se till. Gör inte dag, gång på gång så får vi se. Gör inte dag, gång på gång får vi vara med. När de små lär sig om språket och aldrig har vi tråkigt, så kan det vara varje dag på vårat jobb. Så mycket händer varje dag och aldrig har vi tråkigt, så kan det vara varje dag på vårat jobb. Varje dag, så kan det vara. Ta efter dag. Nu ska vi se om jag hänger med här. Nu! Sätt dig liksom. Vad mycket folk det sitter här. Hej på er allihopa! Kanske undrar vad jag heter. Jag heter Pippi-Lotta, Victoria, Brukadina, Krusminta, Efraimsdotter, Lofstrup. Fast ni får gärna kalla mig för Pippi. Och jag bor alldeles ensam i lilla Lillekulla. Tror ni förstås inte att jag har någon mamma eller pappa. Men så det har jag. Min mamma, hon är en ängel i himlen. Jag brukar vinka på henne ibland. Och inte ens mamma. Jag klarar mig alltid. Och min pappa, ni förstår, han är sjörövare. Har inte jag seglat med pappa på havet hela mitt liv? Då måste jag väl veta att han är sjörövare. Hörrni, jag undrar. Det var så här att
Annika, då kom hon och frågade mig om jag inte ville följa med dem till skolan. För de sa så här, i skolan